Mitt namn är Martin Lidberg. För att vi föräldrar ska slippa betala mer för barnens idrott än vad vi behöver, så säljer ofta våra barn och ungdomar olika produkter. Hade jag själv fått välja som ledare eller aktiv, så hade jag valt att sälja B4U. Här tjänar du som säljer ihop till egna premier samtidigt som laget tjänar pengar. Hur bra är inte det? Sälj B4U.